kvar. Kom igen nu, fokus. Vet du vad jag pratar om? 5, 4, 3, 2, 1. Start, 60. Kort vänster 6, 80. Och vänster 4 över krönet 30. Håll in och kort vänster 4. Kort höger 3. Kort vänster 4 plus 30. Kort höger 2. Till vänster 2 minus trångt. 30, höger 2 plus. Till vänster 4. Öppnar lång och nyper 4 minus. 40. Håll mitten över lyft. Ner 30. Och vänster 4 minus. Öppnar över lyft. Till vänster 2 plus och nyper minus. 60. Kort höger 6 till vänster 5, 40. Kort vänster 4, smalt över litet krön, 60. Hårnål höger, 30. Får med driva här nu. Får med drivet hela vägen upp. Vänster 4 plus, nyper hårnål över krön, 30. Vänster 5 minus till gupp och lyft, 40. Vänster 5 minus, nyper 4, nej, nyper 1 sten inner, 50. Vänster 4, nyper 2, 80. Kort höger 3, 30. Kommer här borta. Och vänster 4 minus över sprätt, 40. Vänster 2, 60. Öppen höger 1, sten inner, öppnar och nyper. Till sen öppen höger 1. Kommer här borta. Sen öppen höger 1, 40. Vänster 6 är väl lite krön till höger 2 minus, sten inner 50. Höger 2 minus öppen vänster 1, öppnar 100. Vänster 2 till höger 2 minus 50. Och höger 3 över mål och nyper 1 efter mål.